Skogsgård in framför Elliot Check, men tappar lite fart. Hittar ändå in med passning mot Rusicke. Matt Rusicke kvitterar för Halmstad BK. Zimbabwien hittar rätt. Får in bollen bakom Kenneth Höje. Och i sin blott fjärde allsvenska match så kommer hans andra mål för säsongen. Jubel på bortaläktaren efter kvitteringsmålet från Matthew Rusicke. Hämtade från Kaizer Chiefs i Sydafrika i somras. Fin aktion när han vänder bort flera djurgårdare. Och smart placerar in bollen med kraft långt ner mot stolpen. Utom räckhåll för Kenneth Höje.